Att ett fäste är trasigt på kåpan betyder inte att kåpan är skrot. Det går att laga på två olika sätt. Säkert flera, men jag ska visa två olika sätt här nu. Ett sätt att limma. Då kommer jag använda det här limmet från Loctite. Och andra alternativet är att använda lödkolv. Och jag återkommer till det senare. Ska visa det. Nu ska jag limma det här. Och få ihop det. Så det blir ett helt fäste. Jag applicerar lite lim på alla brottytor här. Där har jag spruckit. Akta fingrarna, annars kan ni limma ihop dem. Sen sätter jag dem på plats. Så håller vi lite press på det. Nu har det torkat och är väldigt stabilt. Riktigt bra lim. Jag ska prova att limma ett annat fäste, bara för att visa. Här har vi ett till fäste som jag ska limma upp. Tar vi lim på brottytan. Sen trycker vi den på plats. Och behåller trycket i någon minut. Den har nu torkat i 5 minuter. Den sitter. Kommer sitta bättre när det har härdats mycket längre. Men det här är bara efter 5 minuter. Nu tar vi fram lödkolven. Här har jag en bit plast som har lossnat. Eller jag har lossnat. Jag har brytit av den. Och ska nu försöka få fast den här igen. Jag limmar inte utan jag använder en lödkolv. Och här är enkelt. Bara försöka smälta ihop det så här. Först fäster jag den bara så att han sitter kvar. Så, han sitter redan nu. Och sen försöker vi sy ihop han så här. Sitter den bra? Och sen, för att förstärka den ytterligare, kan man ta lite bitar ståltråd. Sen smälter vi helt enkelt ner den, över skarven. Värmer ståltråden som sjunker ner. Det blir en jättebra förstärkning mellan de här två bitarna. Värmer vi upp ståltråden. Det kan ta lite tag innan det blir varm nog och sjunker ner. Jag känner att ståltråden blev varm.
Ser ni att den sjunker in? Så här har jag gjort på jättemånga kåpor som jag lagat. Alla har hållit jättebra efteråt. Sen tar jag och trycker plasten tillbaks över så att det stänger in ståltråden. Där stack den fortfarande upp lite för att värma lite mer där. Så. Ta en till bit där och värme ner. Så, låter vi plasten stelna lite och ja, här är det hållbart, det håller, ser du, det går inte av. Har ni en kåpa ni inte vill lackera om, då kommer ni tyvärr få leva med en spricka här. Men ska ni lackera om kåpan, då kan ni även smälta upp det här för att förstärka allting. Även ta ståltråd över där. Och sen slipa ner, se jämnt och fint, spackla vid eventuella hål och sen lackera om. Då ser man inte ens att det är en skada. Men annars, hållbart, det funkar. Men jag rekommenderar att göra det här också, för det hållbarheten blir mycket bättre. Så att jag ska nu smälta ihop den här också. Sen tar vi och smälter ner plasten igen. Så, låter vi det torka lite. Så blir det jättestyvt och bra. Slipa, spackla, lackera. Blir som nytt.